konstnären Veronica Odén från Åmål, född 1972, är aktuell med utställningen Living the Kitchen på Galleri Bergman i Karlstad. Utställningen består av en lång rad kvinnoporträtt i grafik. Det är en serie kvinnoporträtt. En del författare, konstnärer, en del revolutionärer. Ja, du vill visa starka kvinnoporträtt? Ja, absolut. Kvinnor som inte låter sig hunsas av samhället utan tar rätten till sin eget liv och till sin egen tid framförallt. Som har gjort skillnad också kanske? Ja, absolut. Och hjälpt andra generationer framåt. Jag är så tacksam för det. Jag vill inte leva i ett samhälle som det såg ut för 100 år sedan eller två. Och det är mycket kvar att göra, det är inte det. Men jag är supertacksam. Verkligen. Inspiration har du fått mycket av din farmor? Ja. Just till det historiska har jag det. Min pappa var också intresserad av historia och sådär. Men främst var det ju farmor. Hon satt ju och berättade. Hon beskrev när hon fick se sin första bil. Hur det kändes. Min mormor fick en tvättmaskin. Och hon hade jättemånga barn. Och de hade laggård och jordbruk. Allt jobb som de har lagt ner. Och idag kan man välja bort det. Och det är bra för mig. Ja. Och det är grafik. Berätta, hur går du tillväga när du gör dina bilder? I de flesta fall har jag gjort bakgrunden först. Ja, ibland målar jag på färg, ibland rollar jag vit färg. Kletar ut, grejar, gissar hur det kan bli, trycker och är jättespänd på resultatet och undrar, blir det som det blir? Och ibland blir det och ibland blir det inte det. Och det är skitkul. Sen är det alla figurerna är torrnål, så de har jag suttit och rispat som vanligt. Och sen trycker jag dem i efterhand, inte på alla. En del är figuren först och så gör jag bakgrunden sen, men det är ganska praktiskt att man gör en hög med bakgrunder, sen gör man en hög med figurer och sen sitter jag alltså som collage, man sitter och tittar och sådär och sen bestämmer jag mig. Så det är smidigt och skitkul. Det blir lite som måleri och grafik samtidigt. Det är tålmodigt arbete då. Ja. Det är det. Men det har jag, för jag har gjort de där stora. De är det mer. De är tungrodda och trycka och rista och sådär. Men jag tycker om det. Långsamheten och det här monotona. Det blir som något meditativt tillstånd som är väldigt trevligt. Och samtidigt känns det som att man jobbar. Man är effektiv men avslappnad. Så jag tycker om båda sätten. Det här är ju liksom ett snabbare sätt. Så jag är nog båda dem i ytterkant. Väldigt tålamod eller ska det gå jättesnabbt. Och alla bilder är unika. Du gillar inte att göra stora upplagor? Nej, det tycker jag inte är så kul. För efter första trycket, om nu det blir bra då, så är bilden gjord. Så då vill jag göra till nästa. Och då är det här ett jättebra sätt att jobba på. Lite otålighet i det. Ja, jag sa ju det. Antingen eller. Ja. Vilken är din favoritbild du har? Det är svårt att säga kanske. Ja, det är svårt. Någon som du är extra nöjd med? Ja, jag är extra nöjd med en där. Den som är såld där borta i hörnet till vänster. Men jag är nöjd med dem på olika vis. Så att det är svårt. Ja.
Hur kom det sig att du ställer ut på Galleri Bergman? Han frågade och jag sa jättegärna. Ja. Du har ställt ut tidigare konstnärer? Ja, jag hade en egen utställning här på Galleri Lars. Det var kanske 14 eller 15 eller någonting. Annars är det höstsalonger, vårsalonger och sådär. Nu är det lite kul för jag ska ställa ut i Portugal till sommaren på en grafikutställning helt enkelt som jag fick inbjudan till. Och nästa år också, då är Grafiktriennal där som jag ska vara med. Och då har de 20-årsjubileum. Och det är tydligen, jag vet inte, Doro eller någonting heter det. Det ska bli jättespännande. Och sen få se alla, då vill jag skulle vilja åka dit nästa år och se på all konst där. Och det var ju fantastiskt att få den förfrågan. Så ja, det är en rolig grej som kommer hända då. Och när du pratar med folk som besöker utställningen, vad säger de? De tycker att det är bra. Och de frågar hur det är gjort. Ja, det är väl så. Men mest är frågan hur det är gjort. Och det förstår jag. En del tror att man målar. Och så förklarar man lite. Ja. Men folk är ju väldigt snälla. De som inte tycker om det kommer ju inte fram. Så, och det, ja. Så de som säger något, då är det ju bara positivt. Thank you.